Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är vi i vackra Elm. Värnamo. Den här nudelarmen ska försöka ge sig på Värnamo, säger jag här också. Vit. Det är den svåra nya banan de har gjort och egentligen har jag väl inte här att göra, men jag tänkte jag skulle ge det ett försök i alla fall. Jag kommer följa poängen, det kommer inte vara några bra scores, men jag tänker jag ska visa banan som de har fått ihop och ja, ni får hänga med på resan helt enkelt. Hål 1, 157 meter, par 4, det är en rak tunnel. Svänger upp till vänster som sedan svänger tillbaka till höger. Jag tänker att jag ska försöka släppa min essens ganska rakt så att jag får en fin S-kurva på den. Givetvis så blåser det idag också. Men vi gör ett försök. Och så kom tillbaka lite då. Jag ligger nog bra, lite pinched off, men helt okej kast. Jag ligger ner i gräset här vid. Kameran står på röda tin som är då 90 meter par 4 istället. Korgen har vi upp någonstans bakom där med ett mandoträd som ni nog ser i kameran också. Svårt att göra någonting härifrån tror jag. I alla fall får ta sig till korgen, men kanske någon backhand turnover som eventuellt fejdar lite. Lite inside. Okej då. Den tog stopp i grenen men ligger mitt i fairway i alla fall. Det är varmt och blåsigt idag. Här kan man ju se korgen i alla fall. Inga mandoträd, men jag tror att det går en hobelinje längs med vänstersidan så försöker ha någonting som fejdar ner mot korgen där framme. På en forehand tror jag. Jag ska försöka forehanda en Malta igenom här. Som förhoppningsvis dimper ner vid korgen och kan rädda ett par. Ja, den tar grenar. Fast det går. Kan ha skippat en bit förbi korgen, men jag tror att jag har en putt i alla fall. Jag ligger lite här i gräset. Vi flippar disken. Får en 10 cm till. Bra commitment. Jag var rädd att jag skulle komma lågt, men par på hål 1. Jag är nöjd. Hål 2 är par 4. 204 meter. Med en vatten... Hazard. Själva dammen är lite kortare om man säger på höger sida så att jag tror att jag fegspelar och väljer en forehand. Det är 85 meter över så att det krävs en del för mig för att komma över hela vägen. Så att jag tror att jag testar en forehand med en escape som förhoppningsvis flippar upp lite. Oj, eller flippar jättemycket till roller. Har jag tur så klarar jag ändå bäcken för att det är safe. På vänster sida ner där också. Jag hade lite tur och lite otur kan man säga. Jag klarade OB-linjen som går precis innanför disken här vid. Och jag ramlade inte ner i vattnet heller. Däremot så ska jag runt helst utanför röda pinnen där och över in bland träden. Så att jag vet inte riktigt vad jag ska ge mig på. Tänker eventuellt att jag ska spela relativt safe över bara och sen återigen. Försöka gå för par. Ja, så ska jag inte ramla ner i bäcken. Lite för hög, men den ligger nog jättebra för att kunna spela framför paret. Jag har en ganska bra bit kvar till korgen. Den är fram genom gapet och sen ner vänster. Men innan korgen så är det en stor ö som är OB också. Så jag måste ha någonting som... Antingen pusha ganska långt och rakt eller någonting som inte går hela vägen fram där. Jag tänker kanske att en stig kan hålla sig plan där. Så jag drar allting jättehögt upp. Dåligt fotfäste.
Jag skulle köra ett standstill, men då hade jag inte kommit fram heller. Jag låg OB i bäcken, tyvärr. Jag letade där borta, här uppe, där inne. Överallt har jag letat, så låg den bara helt öppet här nere. Tyvärr. Så jag får kasta nummer 5 härifrån. Jättetajt linje. Som måste få någonting ganska plant rätt igenom. Som fadar tillbaka efter hazard. Den är tidig, men det kan gå. Har jag tur så gick den hela vägen över. Annars så är det ännu ett extra stroke. Ja, ibland ska man ha tur. OB-linjen går här vid, eller hazard. Jag tog mig över precis här under. Väldigt lång putt, så att det blir många extra strokes ändå. Men vi kastar nummer 6 här. Nej, vad dåligt. En 7 på hål 2. Inte bra spelat av mig. Par 3 är ganska rakt, sen svänger den kraftigt höger. 83 meter, par 3. Jag tänker att jag vill köra en forehand. Dessutom så sluttar hela fairwayen ner bakom där. Så man vill inte, jag vågar inte gå turnover för att jag är rädd att jag ska försvinna sen bara. Så att jag kör en forehand rakt fram. Lite tidigt svängt, men kanske att jag ligger okej. Ingen birdie putt, men var ändå, trots att jag gick så nära vid träden på insidan, så var det nära att jag åkte ner för backen. Så eventuellt träffade jag något av detta här vid. Lång putt för birdie. Ja, det är hyfsat försök. Jag är nöjd med par. Ytterligare ett forehand-hål för mig. Spikrakt över dammen och sen svänger det kraftigt höger upp på backen, 107 meter. Inga mandos, utan det är bara försöka ta sig fram, försöka gå runt och sen lägga fram för paret. Finns en liten lucka rätt igenom. Vet inte om man kan se den. Det kan man nog, man ser korgen där uppe. Det är även OB längs med hela bakkanten. Jag funderar faktiskt på att flexa någonting igenom där vid. Som tar sig och sen bara hoppas på att jag missar träden. För då ligger jag ändå för ett par och jag riskerar inte OB:n. Inte heller egentligen hazarden som är lite längre upp där. Ja, det är ändå en birdie putt även om den är lång, men jag ligger framme där. Som ni kan se så har jag en väldigt lång putt med ett träd i vägen också. Oh, lite lägre så har den gått i. Precis rätt längd. Ta där med. Oh. Livsfarligt hål. Jag vågar inte prata om det i och med att det satt folk där. Men här har vi en dödsputt som heter duga. Stanna. Kolla vilken jävla utsikt det är. Fantastiskt. Och går du för långt på denna korgen, då kan man ju inte ens gå ner och hämta disken. Men jag klarade mig. Men jag vågar knappt putta ändå. Det är så jävla vind också. Tack. Det är fan livsfarligt att putta i den här vinden. Ge mig styrka. Förra hålet är så jävla elakt. Och detta hålet är helt fantastiskt, men också ganska elakt. Par 5, 285 meter. Och i och med att vi är uppe på en skidbacke så blåser det ju alltid. Så längst ner, rakt emellan där, så ser man en liten pinne. Det är ett mandoträd som jag måste innanför. För sen går hålet tillbaka igen till höger. Så att, eftersom jag inte kastar långt, så tror jag att bara rätt ut och hoppas på att den kommer tillbaka fint.
turna lite, den turna alldeles för mycket. Det var min rive. Eller det kanske ligger rätt okej där nere ändå. Där är mandoträdet. Jag ligger här under. Jag ligger ju bra för jag slapp leta efter disk. Jag ligger dåligt för att jag inte kom in. Och då kastade jag som sagt ändå riven och hoppades på att komma in. Forehand runt mando. Ja, perfekt. Jag är nöjd. Det jobbiga med det också är att det är så jävla mycket OB precis överallt. Så att det är svårt och man kastar och så tror man att man ligger bra liksom. Och sen helt plötsligt så är man OB igen. Typ där. Den tog ett träd men jag kom ganska långt så att jag är fasiken nöjd med det kastet också. Har ett kast kvar för att gå på par på detta hålet. Men ett ganska så relativt svårt kast ändå för man sätter ju sån jävla press på sig själv. Och så in igen, in igen, in igen, in igen. Fan, jag trodde den skulle komma in snabbare men jag har en putt. Hade den kommit in när jag ville så hade jag ju legat ganska jättebra egentligen. Nu är det, var det inte riktigt som jag tänkte. Men jag har en parputt på detta långa par femman. Lite låg. Ännu lägre. Plus en. Bara det att jag hade en parputt på detta hålet så är jag faktiskt jävligt nöjd. Svårt utkast och särskilt med all blåsten. Svåra kast emellan hela skogen och sen relativt lång putt för mig. Ännu ett monsterhål. Det är 155 meter, man ser korgen in till vänster. Precis. Om man följer trädlinjen. Och par 3 på 155 meter. En annan kastar knappt 100 och det blåser fortfarande jättemycket. Jag tror att jag ska försöka spela safe. Jag lägger upp en bara rakt fram med en forehand. Sen spela in till korgen och hoppas att det blåser lite mindre där inne. Kör rive igen. Oj! Som... Jag hade en jävla tur att det blåser för att den fejdade inte riktigt lika snabbt som den brukar göra. Men jag ligger tyvärr väldigt långt in i skogen. Fick den alldeles för högt upp. Och jag håller på att dö. Varmt och svettigt. Jag låg inne i skiten här bakom mig. Och jag missade såklart att det var OB. Jag har fortfarande jättelångt kvar. Jag är rädd att ta en backhand och åka över dit. Rätt över på andra sidan. Ta en forehand så kommer jag gå in på andra hållet igen. Men. Ja, rätt in där igen. Åh, det är så långt in med. Varför är man så dålig? Jag är helt slut. Såklart ny OB-linje. Jag tar min meter och puttar fram. Lugnt och försiktigt. Det var nära att min rive försvann. Jaha. Uppför. Vi har par 452 meter. Rakt upp innan och till vänster om staketet så är det OB. Se om jag ens klarar komma upp för den här kullen. Jo då, det var inte linjen jag siktade på men jag ligger där uppe i alla fall. Jag hade för mig att den stod här sist på denna kullen men de har nog flyttat den. Jag gissar på att jag ska ner däråt. Ja, vad lågt. Kom tillbaka. Yes. Och sen dö ungefär. Har jag lite tur så kanske jag ligger vid korgen. Lite optimistisk. Lång putt. Ibland sitter de. 87 meter par 3. Högst upp på kullen. Jag är nöjd om jag kommer fram till andra team.
Den ser bra ut. Jag är jättenöjd. Jag vet inte om ni förstår sluttningen på den här backen. Oh my god! Oh, jävla bra försök. Tap in, tar. Jättenöjd. Och så rätt ut i värmen igen, solen. Här har vi par tre, 135 meter. Jag ser inte korgen, men det svänger. Ta någonting som jag inte är rädd om, för att jag vet inte hur det ser ut ner för det här sen. Ja, ah, för låg. Jättelåg. Men ja, rullar ut mitt i fairway. Ser fortfarande inte korgen. Jag ser ett nät där framme, så vi siktar väl mot det. Och försöker svänga innan det, bara hoppas på att det är där nere någonstans. Åh, lite tid. Ja, bra kick. Kanske. Som sagt, jag vet inte vad korgen är. Och jag börjar bli jävligt trött på att leta diskar redan. Vilken oförskämd jävla tur jag hade. Och knappt så jag orkar putta i putten, men ett par till. Har vi par fyra igen, 143 meter. Turnar mycket kraftigt, höger. OB längs med hela kanten ner där. Återigen, jag tar någonting som jag inte är så jätterädd om. Och sen fejdar den liksom tillbaka igen. Bara försöka gå emellan här nu. Där ja, och så turnar över. Och sen håll den linjen, nu ser jag inte disken längre. Så att vi lär ju få leta igen. Hur fan, det börjar bli så att man knappt vågar kasta längre. Korgen är bara precis runt hörnet där. Jag gick OB igen, så jag kastar mitt tredje här nu. Kör en berg. Alldeles för inside, så det blir OB igen. Om den inte kommer ut på andra sidan. Varför kastar jag den där? Jag vågar inte ge den chansen på att komma tillbaka. Jag klarade OB med... Ja, OB-linjen går där bakom och sen rätt ner här. Så jag klarade med 2 meter kanske. Alltså, greenen som ni står på där borta, den är inte mer än 2 meter bred åt båda hållen. Och så är det sluttade nerför på alla sidor. Stanna, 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 stanna! Ja, den ligger under korg. Men det var nära att den åkte ut. Eller åkte ner igen. Par 315 meter. Det är antingen backhand eller forehandlinje. Jag skickar och sen får vi leta disk. Nej, för låg. Kick. Ah. Nu ligger vi nästa tee. Jag ser faktiskt fortfarande ett korgen, men jag gissar på att den är bakom. Hiet är vi. Och jag ligger här inne. Så det måste... Jo, där ser jag den igenom alla träd. Så en låg som fejdar in. Lite för tidigt. Den tog ett träd. Annars hade den varit jättebra. Men jag har en lång putt igen. Med facit i hand så hade nog faktiskt forehanden varit bättre. Lite rakare kurva. För här är det ju nästan så att du måste komma tillbaka igen. Ah! Good effort. Men ja, forehandlinjen hade varit bättre. Det ser jag härifrån. Jag ser Tine där uppe till och med, så hade jag bara lagt mig här vid med en forehand så hade det varit mest optimalt. Sen är det OB längst in, men... Ah, men kom igen då! 13 har vi, 68 meter rakt upp. Par 3. Ah, den är för inside. Och rätt ut i skogen igen. Borta. Jag kan inte hitta den. En essens. Så jag tar mitt kast här inifrån. Det kommer snart folk bakom mig med, nämligen.
kort, men kanske att det duger. Ja, det duger. Den ligger under korg, typ. Så jävla konstigt. Essensen bara försvann. Jag har gått och letat in överallt. Och det är liksom som en vägg. Så att den borde inte kommit in så jävla långt heller. Men ja, what to do, what to do. Par 4, 200 meter. Ännu ett hål att kasta bort disk på. Här blåste det lite. Jag håller på att avlida. Jaha, där ute ja. Fada in, eller turna in. Rätt ut skogen igen. Den här disken var relativt lätt att hitta i alla fall. Den ligger nog nästan på samma ställe som min essens. Som inte går att hitta. Och så tillbaka igen. Ja, den ligger bara där nere. Lite mer öppet nu. Men känns fortfarande som typ en kilometer kvar. Återigen, ser inte korgen. Ingen aning om vad den är. Pitchar fram en forehand kanske. Lite låg. Och rätt i stolpen på bron. Ja, ja. Progress. Korgen är bakom träden till vänster. Och det blåser höger till vänster. Jag ligger ju långt förbi. Och det är OB såklart. Det visste man ju inte när man kastade. Så även om jag läser skyltarna så känner jag att det skulle liksom inte spela någon roll om jag läser skyltarna. För det har man ju glömt halvvägs ändå. Ni märker hur mitt humör sakta drar sig ner mot... insanity. Jesus. 90 meter par 3. Den är rätt fram och sen upp lite till vänster. Ni kan inte riktigt se den, men... alldeles för långt ut och den turnar över. Vi får ju räkna vägen som OB. Så att jag ska inte gå framåt, jag ska gå bakåt. Där jag gick ut, här någonstans. En meter in. För låg, skippa uppåt. En putt i alla fall. Nära skjut, ingen har det. Man vill känna sig liten och obetydlig. Och rent av jättevärdelös. Så kan jag rekommendera att spela här. En par fyra till. Rakt upp, 171 meter. James Conrad tiden är 10 meter lång. Vi fortsätter här rätt fram, bara rakt upp. Och kom in igen. Kom igen. Ja, nästan hela vägen fram. Jag hade önskat lite mer av det kastet, men en par putt i motvind. Nej. Puttarna är inte med mig idag. Men jag är så trött. En buggy och footfault. Sue me. Håll 17, 117 meter, par 3. Den är upp precis där lastbilen var nu. In där någonstans. Så att jag lär väl få leta disk igen nu. Jag tänker jag skicka en lugn och fin forehand här nu. Lite inside igen. Alltså jag siktar där ute och jag släpper den fel. Jag missade framspelet. Jag hade visst lagt mig där nere. Jag körde en forehand. La mig här uppe.
Och korgen är där framme. Där ser man den. Rätt igenom. Sista hålet. Par tre på udden. Jag kommer faktiskt spela från röda tin för att vita tin. Jag är för rädd för vattnet. Det är jag ändå. Men jag hoppas kunna lägga ut någonting ganska högt som bara kommer in och lägger sig i kanten här framme. Är jag på ön eller kanten på ön så är jag nöjd. Ja, det var på kanten. Den låg precis kanten. Så jag räknar den som in. Jag vet faktiskt inte om detta är inpinnar eller om... Men jag tar den som in. Det får vara så. Det låter som att jag tycker banan är helt värdelös och det gör jag inte. Det är jag som är för dålig för denna banan. Ah. Tack för flaggan. Banan i sig är skitfin. Den är superväl vårdad. Jättefina tior och jättefina vyer och kast och allting. Men jag är helt enkelt alldeles för värdelös för den här banan. Men vill ni ha en utmaning så kom till Värnamo. Som sagt, superfin bana. Jätteutmanande. Scoren kommer stå på skärmen. Jag får tacka för att ni har kollat. Glöm inte likea, glöm inte prenumerera och glöm inte kommentera. Så syns vi i nästa video. Ha det gott, hej!